20 für 38 eller A 20.09. Für en begagnad bil betalar Martin 42 000 kronor. Värdeminskningen per år uppskattas till 15%. Vad är bilen värd efter ett år? Så har vi gammalt värde här. Gammalt pris. Gammalt värde. Gammalt värde kanske heter det. Värde. Nej. Jag måste skriva på det. Gammalt värde kanske heter det. Så har vi 100. Nej. 42 000. Så det där. Kronor. Förändringsfaktor. Förändringsfaktor är 15%. Eller förändringen är 15%. 100 minus 15. Då blir det 85%. Eller 0,85. Och det är i den här triangeln då för att räkna nya värdet, så multiplicerar vi nytt pris, heter det ändå. Nytt värde, eller nytt pris. Kanske det är bättre att vi tar nytt värde. Efter ett år så har vi 42 000. Förändringsfaktor 0,85. Multiplicerar med 42 000. Kronor, så 0,85. Multiplicerar med 42 000. Så det är 35 000 5 700 kronor. Så, vill ni läsa det på annat sätt så ger jag här. Så är vi 100% motsvarar 42 000 kronor. 1% motsvarar 420 kronor. 15% motsvarar 420 kronor. Multiplicerar med 15. Så 420 multiplicerar med 15. Så det är 6300 kronor. Nytt värde nu då. Nytt värde. Bilens värde efter år är 42 000. Den har minskat med 6300. Så 42 000, subtraherar med 6300, så det är 35 700 kronor. Det är exakt samma som vi har fått den. Andra skulle jag ha gjort så här, 100 kronor. Motsvarar 100 kronor, 100% förlåt. Inte 100 kronor. 100% motsvarar 42 000 kronor. Och sen tar de, tar de 100 minus 15. Det motsvarar 15%. Nej. 85%. Och det motsvarar, det vet de inte. Den så är nytt värde. Okej, för att räkna upp den så har de x dividerat med 42 000 är lika med 85 dividerat med 100. Så om vi multiplicerar båda leden med 42 000, 42 000, så den här blir 1, så x måste vara 35 700 kronor också. Så det är olika sätt att göra.